coming. Kunna vrida ut armen dit på mig. Sätt den på en pinne. Så ser du hur det kommer och störs med dig. Ja, precis. Sätt den och hålla i den så här. Så man inte blir så rädd att man tappar kameran nere i busken. Du får gå ut. Sätt dig i busken. För sig, vi är inte... Vi är inte de högsta föremålen, men... Det är ljus träden som är fixande. Det är roligt ljus jämt med poppar. Kolla. Men du får inte starta in. Vi ska starta nu med hund. Måste man ta bort kameran och ta bort min ljus och kameran. Man ska ju duscha på landet när det duschar. Duscha? Nej, det är så dyrt. Kanske om jag står längre bak så kan jag ner mig där till. Eller vad tror du? You are really dumb. I can't see you. Soon I have a problem. Vet du en sak? Jag kan inte stå längre för batteriet. Det är folk som inte åker nu. Det kommer göra det. Och sen satt man ser när vi lyser upp på det där huset. Sådär. Nu kommer så det bara vinkar. Nej, låt den... Låt den vara stilla när du har den. Då ser man den ljusa. Eller den kommer. Det är långt borta. Kör du? Ja. Bara lite.
kul med så riktiga eller dunder med ljus och splitt samtidigt. Jag tycker inte va? Varför är det så svårt? Och så det.